ställningen lite mer. Du tänker om jag beställer någonting i dig så ska du variera det. Tänk på det innan du ger dig in i den nya situationen hur du ska göra. Det har varit lite längre steg. Mer ben. Mer ben. Lite mjukare i din nedsittning, alltså lite generösare mot hennes rygg. Kan du korta steg? Lite kortare, halvt lite lägre. Där är det, där är bra. Tänk på att du var inte med igår. Tänk att du sluter volten istället för att du öppnar volten. Öka ställningen lite till. Slut. Fortsätt att trava den. Slut volten och bakdelen. En fin sluten fram till saken. Öka ställningen lite. Så du riktigt större volt i det slutna läget. Bra. Det var fint. Så att när du går från en liten volt till en stor volt, att du inte öppnar volten och låter den flyta iväg ut, utan du rider den lite längre steg. Det är volten sluten. Mer ben. Kickan med benen. Kickan med benen. Kickan med benen. Kickan med benen. Där svarar hon. Bra. Fint eller? Okej, ta den. Lite lugnare. Sista kicken. Du törs inte jag. Vad vill du säga? Alla som rider dressyr är modiga. Eller hur? Stora flertalet. Lite längre steg. Det var bra. Upp. Du får alltså inte ändra positionen med överlivet där. Så fort du flyttar överlivet lite grann i det läget och ger henne handen, va? Så har hon en bristfällig balans. Ja, så tar vi lite. Fint lättridning längs långsidan, det är bra. Rid den lite djupare nu. Djupare. Rid inte lätt så fort. Lite djupare nu, lite långsammare. Långsammare. Lite kortare steg. Ändå kortare steg. Kortare nu, ja. Ändå kortare. Så rid den djupare ner. Du får halsens högsta punkt nära manken. Och då halsens högsta punkt väldigt långt uppe på halsen. Djupare ner. Någon gång. Ställ den till höger. Lite mer till höger. Inte snabbare, inte snabbare. Det är klart till. Ställ den till höger. Höger. Ställ den till höger. Ett varv till. Du bryter linjen med innerhanden. Du får alltså inte föra in handen mot manken. Du ska ha en rak linje mellan armbågen och bettet. Då ska du öka ställningen och måste handen breddas. Så då tycker jag att hon välter nu, eller hur? Ta inte bort ställningen på det. Vänd igen. Så använder du innerskänkel yttertygel i det läget så att jag vill inte ha riktigt så liten våld. Använd yttertygel. Ett varv till. Öka ställningen. Mer. Öka ställningen. Där, så ja. Det var bra. Fint. Och så fyrkanten nu. Riktigt bra. Ha kvar den känslan på högersidan. Bra. Så gör vi en övergång ända. Sitter bra. Ökad stritt. Och sen ta. Ökad stritt. Det är ingen ökad stritt.